All right, lycka till. Nice. Förutom Eskil. Det är alltid roligare. Vad betyder confirm ejects? Att den visar om det var en imposter eller inte. Aha, okej, okej. Vad betyder att det står imposter på min skärm? Okej, jag och Katrin. Jag gör en liten rackare här. Du, labyrint. Fucking puls. Kan inte med. Jag och Katrin hittade kroppen vid, vad heter det? Laboratory. Rummet in mot decontamination. Liksom det minirummet där. Vilken kropp har ni hittat? Den ljusgröna? Ljusgröna hittar vi. Så två har dött. Vem var i decommunis? Ingen aning. Jag och Katrin kom båda från utsidan. Alltså liksom utomhus. Alltså jag har aldrig spelat den här banan innan, så jag har ingen aning om alla. Jag har en karta på min laptop, Katrin. Du kan få tjuvkika på den. Jag sprang precis in i O2 och jag fick precis upp den här report-knappen, så det måste ju vara turkos som där någonstans. Var i O2? Jag sprang precis in genom dörren. Och så är det topp eller botten? Vänster? Ja, topp. Blä. Mm. Vad säger du om det? Jag sprang ner till, vad heter det då? Jo, men nu på slutet såg jag dig i O2 när jag kom in. Jag kan säga att den andra kroppen dog precis efter att krisen kom. Ja, jag ska gå och titta det. Som jag löste krisen. Ja, men den här dog innan krisen löstes så dog Nero. Ja. Jag var med Ness. Kom nerspringandes med Ness ner till O2-delen och sen skulle jag göra min task där med soporna. Jag mötte någon på vägen, tror jag. Men Ness, du såg en reportknapp nu när du kom ner i O2? Ja. Då vill jag skjuta blä för killen. Men jag var med Ness innan. Jo, jag sprang ner till O2 med Ness. Nej, det gjorde du inte. Vi sprang upp ifrån. Och sen så sprang jag runt högersidan runt det där sopnikastet och sen vet jag inte. Ja, jag är riktigt sust för att jag kom in botten ifrån och jag såg ingen knapp. Jag såg blä. Nej, jag såg ingen knapp heller och jag mötte dig. Jag skippar det. Jag är sust på dig i så fall. Okej, blä och ska. Det gör ju mig ju noll sens om Ness säger att kroppen är uppe och jag kom från botten. Ja, men jag sprang med Ness. Vår bästa man typ var med blä. Nästan. Jag kan gå med honom lite grann här. Ska ner det. Nej, men hon gick dit. Eller ska man ha fler personer där? Det kan det ju vara. Ska du blama mig igen nu? Hittar ni kroppen?
Jag är bra nära att blamea dig på den där päffingen, men jag kan låta bli att skjuta på sju på dig. Ja, alltså, jag följde efter dig för att bevisa att jag är oskyldig. Det är inte som det ser ut, ska jag säga. Men jag köper att du säger att det är därför du gör det. Ja, men det vore lite konstigt av Simon. Kan jag byta det bara? Alltså det vore lite konstigt av Simon att döda någon som han är misstänkt för att ha varit med tidigare också. Har vi någon vettig info? Ja, för att det är inte den killen jag vill skjuta någon för. Nej, okej. Okay. Nej, men... alltså, jag har ingen aning vad kroppen är. Jag buttonade för att jag precis dodgade. Ja, jag följde efter scale. Jag gick... här kan vi bara släppa det om det inte är kroppen. Och var, har vi kroppen någonstans? Såg någon Ness? Nej. Nej. Nej, ingen aning. Var är folk annars just nu? Vilka kan se varandra? Jag såg Scar gå in i weapons i början. Jag och Kristin är i medbay. Jag gick mot specimen och avbröt i min Simon Says. Katrin, har du en medbay task? Har du en medbay task? Varför gick du på mig då? Du gick rätt uppe på mig. Nej, hon är mutad just nu så vi gör inte det. Nej, det var ingen fråga. Jutturna, var du varit? Jag gick ju med dig och... Yep. Men jag gjorde vädernoden, jag är färdig med alla mina test nu. Ja, jag såg dig på vädernoden i alla fall. Ja, det såg jag också. Men ja, efter det så har jag bara sprungit. Jag tänkte springa till kafeterian bara för att ställa mig där. Så att jag inte har så mycket mer att göra. Men har inte vädernoden en andra del? Eller vart låg den? Jo, men det var i lab. Just det, jag var i lab. Jag stod på... Har du sett honom i lab? Cheese, vad röstar du? Jag skippar och jag vill... Om jag dör så skjut blä om ni inte klärar honom. Ja, men spring med mig då. Då vet jag vem jag ska mörda. Fan, jag var så jävla rädd att de skulle möta mig där och sen gå ner i specimen och reporta. Det är inte så smart. Nu kommer vi fått deras scale. Okej. Fan. Blä, skar och bubble ting. Tuk-tuk, en liten sån. Vad är det där? Katrin, jag har inget klantigt nu. Som jag sa, nu dödade någon scale för att få mig skjuten. Ja, jag blev rädd så jag sprang från medscan till lights och bara spammade report-knappen och sen när jag kom till electrical så hände det något. Så han ligger i electrical rätt nära dörren. Det var ju två som har dött. I turna idag också. Ja, det var scales cop för det var den som lyste okay. Upp. Yes. Ska den vara inne i specimen med mig, för att det såg ut som att någon röd kom in där. Ja, jag var inne i specimen och gjorde en task. Ja. Sen sprang jag vidare mot vänster och var nästan uppe i admin nu när rapporten kom. Jag är lite sus på bubble tea. Vem var det? För jag var med B och så var det någon som kom upp i decontamination. Vem var det? Och vart gick du? Det kan inte ha varit någon av de döda. Jag tror jag såg dig i labbet tidigt. Ja, jag såg det också. När lightsen blev släckta blev jag lite rädd och gömde mig lite i det här medbay-hörnet. Sen så såg jag att någon kom i decontamination så jag bara, jag väntade en stund och sen så som sagt sprang mot electrical och spammade report-knappen. Okej. Okay. Katrin, vart har du varit den här rundan? Alltså jag är inte helt säker. Jag försöker kolla på... Vilket håll sprang då i början? Jag tror
höger. Jag är inte helt säker på. Jag springer typ runt i sidan nästa del. Vi måste rösta någon, annars förlorar vi. Vad säger Skaro? Fast tar vi inte blä för Skale är död. Ja, precis. Där kom det. Förlåt, men... Nej, men jag sa vi har det. Sagt det här i flera rundor nu, ja. Så jag känner att vi borde göra du, det. Skaro kan klara mig, så Skaro, vem röstar du på? Jag röstar på Bubble Tea. Mm, va? Varför? Jag var ju tillsammans med Katrin. Ja, bra. Det förlorar ni. Ja. Jag tror att det är du och Katrin. Det var jag och Katrin. Fast inte Katrin, för hon dödade inte mig när jag stod på... Eller hon kanske var på väg och dödade mig. Det är jättemycket Katrin. Fan, vad snyggt! Men det var inte jag i alla fall! Vi susar mig när inte jag. Gud, vad snyggt. Men, alltså, jag ljög inte om att jag inte fattade vad jag var. Men den där double killen i electrical... Jag kände mer och mer sass på Katrin, men jag kände att jag kan inte rösta på någon annan än... Så du försökte döda mig på Medbay?